tänkte jag skulle visa mitt gamla 16 kilobytes minne till Sinclair ZX81. Så här såg den ut. Man pluggade in den i expansionsporten på Sinclair-maskinen. Dessutom så var det faktiskt så att den ger en ny expansionskort på baksidan, vilket betyder att du kan stoppa på en till sån här 16 kilobytes minne och få hela 32 kilobyte RAM. Sinclair ZX81 hade alltså 1 kilobytes RAM inbyggt och det här minnet är på 16 kilobyte. Om man multiplicerar 1 kilobyte med 1000 så får man 1 megabyte och om man multiplicerar 1 megabyte med 1000 så får man 1 gigabyte. Och idag så mäts RAM-minne i enheten gigabyte. Så det var alltså mycket mindre minne i maskinerna på den tiden. Vi hade några dip-switchar här på baksidan för att konfigurera och tala om att vi vill använda flera minnen. Man kunde ha 2 stycken på raden. Och den ena kunde vara Mempax och den andra kunde vara Sinclairs. Om det är så att man jackar på 2 stycken så var man dessutom tvungen att tala om det för sin Sinclair-enhet genom att poka in och aktivera det höga minnesområdet. Men ett enda sånt här expansionskort hade Sinclair-maskinen stöd för i sig självt. Och jag har faktiskt manualen kvar här med alla de instruktionerna som man behöver göra för att använda dubbla står beskrivet. Sinclair levererades ju faktiskt bara med 1 kilobyte RAM, vilket alltså inte riktigt räckte ens för att skriva så pass mycket kod så att hela skärmen blev full. Och då var det ändå en väldigt lågupplöst skärm med väldigt få tecken, så det säger någonting om att det var ganska lite minne i. När det gäller text kunde ZX81 visa 32x24 tecken på skärmen. Och när det gäller högupplöst grafik så kunde den visa 64x48 pixlar på skärmen. Alltså 4 gånger så många pixlar som den kunde visa tecken. Varje tecken ansvarade för att visa 4 pixlar. Du hade inte kontroll över varje pixel om jag säger så. Och den här levererades då i en kartong med ett snyggt splashigt sånt här omslag. Och det måste jag säga att de flesta artiklarna som vi hade till Sinclair var väldigt fräscht designade här. Och här ser vi för övrigt hur vi kan koppla på 2 stycken minnen. Dels då Mempax och dels Sinclairs. Och så fanns det då stöd för att koppla på andra expansioner. Det här är inte minne utan det här är någonting annat. Så var det i början på 80-talet.